Astma- och allergiförbundet har släppt en rapport för att lyfta vårdsituationen för astma och allergier i Sverige. En undersökning utförd bland förbundets medlemmar visar bland annat att endast 4 av 10 anser att vården är bra på kontinuitet. Endast 15% anser att vården är bra på att erbjuda patientutbildning. 67% anser att vården är dålig på att erbjuda en personlig behandlingsplan. Och mer än hälften anser att vården är dålig på att ge vård utan väntetid. Vi vill att Sverige ska satsa på astma- och allergivården genom att förbättra möjligheten till diagnos och behandling. Införa nationella riktlinjer för allergisjukdomar. Öka kunskapen om astma och allergi. Utbilda fler specialister samt öka stödet till astma- och allergiforskningen.